Årets målvakt är Hedvig Lindahl och Andreas Isaksson. Andreas Isaksson står för en imponerande jämnhet och stabilitet i både klubblag och landslag. Hans säkra värderingar i målvaktsarbetet skapar ett nödvändigt lugn för landslagets försvarsspel. Fortfarande given etta. Hedvig Lindahl har efter skada kommit tillbaka som ohotad etta i landslaget och har inte släppt in ett enda spelmål i VM-kvalet. Har med ökad stabilitet nått en ny nivå i sitt målvaktsspel och burit fram Kristianstad till klubbens bästa placering i damallsvenskan. Hej, kul att se er igen. Det var ett tag sedan. Jag är otroligt tacksam över att få det här priset. Jag har kämpat hårt, det har inte varit lätt. Sabine, du har funnits vid min sida och jag är väldigt tacksam. Vi har fått lilla Timothy och det har gjort mig till en mycket bättre målvakt. Tack så mycket till Kristianstad, tack så mycket till landslaget. Det är inte sista gången ni ser mig. Tack så mycket. Otroligt kul att få det här priset igen. Jag har fått det några gånger. Det är alltid lika kul. Jag skulle tacka min familj, alla spelare och ledare. Stort tack.